开始啊！Vi måste ju komma ner till en någon gång, någon helg snart för att lämna tillbaka bilen. Ja, där uppe. Nej, precis. Så vi fixar det. Men nu är vi borta en vecka. Ja, just det. Tisdag till måndag. Precis. Eller onsdag till måndag. Mm. Ja. Onsdag till måndag är vi hemma. Så den här helgen är inte hemma. Så kommer. Ja. Men vi ja. Det blir väl nästa helg eller något sånt. Eller lite senare. Men något sånt. Nej, jag har bara en nyckel. Ska jag ta två nycklar? Varför då? Ja, men bättre att ni har en extra nyckel. Eller liksom. Ja. Vi ses sen. Hejdå.